Olsson kan plocka ner. Olsson avancerar framåt. Tar Zanden med sig här ute till vänster. Skickar in bollen i mitten. Och herregud, jag ser i mål! Och vilken drömmål från... 6 minuter kvar med tillägg. Frågan kvarstår. Zanden. Ja, vilket inlägg från Zanden! Och där går... Jag fastnar. Jag har en bit.